Var ska vi nu då? Gran Canaria. Ja, Gran Canaria. Då packar vi och åker. Ja, men du Oskar, då får du ha en gäng kramper. Hälsa Gran Canaria. Oskar i lekområdet här på flygplatsen. Så att ska vi sitta och vänta på planet. Ska du bygga Lego? Ja. Jag behöver bygga ett fort. Ja. Ja. Då är det 3 timmar för sent. Flyget. Vad säger vi om det då? Nej, men det ska nog gå bra. Ja, lite jobbigt kanske. Vänta 3 timmar till, men det blir nog bra. Så, då var vi äntligen framme på hotellet. Efter 5 timmars försening. Ja, ja. Nu är vi här i alla fall. Så att blir det att sova lite grann. Sen får vi kolla runt här imorgon. Hej, hej. Ja, då har vi sovt en stund. Och vaknar upp här mitt på dagen. Så att klockan 5:30 i morse var vi framme, spansk tid, 6:30 svensk tid. Så att det har inte blivit så mycket som nu är vi redo för den här dagen i alla fall. Ja, då har vi precis hoppat av bussen i Las Palmas. Då går vi längs strandpromenaden här bort mot marinan. Vi ska kika lite på båtarna. Vad har du ätit för något då? Chickenfingrar och pommes. Ja. I Las Palmas, Gran Canaria. Ja, då har vi tagit bussen tillbaka till Playa Inglés. Och här är vi på väg att gå tillbaka mot hotellet.
Går det bra att simma, Oskar? Vad säger? Går det bra att simma? Ja. Simma lite då, för sig. Okej. Ja. Är det varmt och skönt i vattnet? Ja. Där borta är det ganska ljust. Ja. Jag ska köra båt. Oj. Det gick inte så bra. Får prova igen. Ja. Sitter vi här vid poolbaren och får oss något kallt att dricka. Så kan behövas ganska varmt. Efter en dag vid poolen så går vi nu mot Jambo köpcentrum. Där det blir middag. Vi har en väldigt bra restaurang där som vi hoppas att den är kvar från före coronan. Vi var det där flera gånger per år ibland. Och jag tänkte äta på den nu. Går det bra att gå i öknen, Oskar? Ja. Ja. Mamma. Ja, här är vi i öknen och promenera lite grann på sig. Men det är ganska disigt i luften idag. Här är mycket sand och damm från Saharaöknen som blåser ut hit till Gran Canaria. Ja, vad tror vi om det här då? Det flygsand så det knastrar i munnen liksom. När man andas, det är fulla luften med sand här. Det här är nog inte jättenättigt, tror jag. Öknen håller på att ta över. Muren är snart borta. Idag, nya möjligheter. Och som ni kanske har förstått så
att sitta på hotellet med all inclusive och ja, bli kvar där hela veckan. Det är inte våran, ja, vårat sätt att ha semester, så att självklart hyrde vi en bil och såg oss omkring lite grann. Ja, ska vi titta på utsikten här. Ja, det är en bra bit ner här. Har ni sett över kanten här? Nej, jag ska göra det. Ja, har du sett, Oskar? Långt ner till havet här. Och den där utkiksbalkongen ska vi gå till. Mm. Ja, här kan man ha en liten kiosk här. Då. Kan man köpa något dryck. Och där är Fiat då. Det gäller att hålla i kameran ordentligt. Oj, oj. Vill du ha en taki? Du, Oskar. Mm. Vad tror du om utsikten här då? Ja. Vad långt ner, va? Inte så långt ner till dit. Nej. En bit ner till havet i alla fall. Vänd om. Ja. Då var det dags att åka vidare. Och då åker vi in mot mitten av ön. Upp i bergen. Och här tänker jag att ni får helt enkelt åka med och njuta av utsikten.
Det här är ett av de ställen vi stannar och tittar på utsikten längs vägen när vi körde in mot de högsta ställena på ön. Bra utsikt, va? Ja. Ja. Ja, då har vi stannat uppe i bergen där vi hittar en lokal grankanarisk restaurang med väldigt mycket lokala maträtter. Ja, men det var riktigt fint. Ja, mätt och belåtna så fortsätter vi resan. Ja, och då är vi framme vid högsta punkten på Gran Canaria. Och GPSen ville tydligen inte stanna. Sväng vänster till ET 134. Har du med dig din telefon? Tycker jag. Ja, här har vi ju molnen som är delvis nedanför oss. Då åker vi mot kusten igen, fast på andra sidan nu. En häftig barrskog här också. Då var vi tillbaka till Playa Inglé och ska tanka upp bilen innan vi lämnar tillbaka den. Så var den här roadtrippen klar. Ja, då håller vi på att packa ihop. För att i natt klockan 4 kommer bussen och hämta oss. Så då är det. Ha en färd hemåt. Tack för att du har tittat på filmen från vår Gran Canaria-resa. Och tryck gärna tumme upp. Och prenumerera på kanalen. Så återstår det bara för oss att flyga hem.